I Moodle kan man anteckna prestationerna. Antingen så att eleven fyller i manuellt eller så att aktiviteten markeras automatiskt i enlighet med givna villkor. Olika resurser och aktiviteter har olika typer av villkor. Vi går till redigeringsläge, väljer en aktivitet och går till uppföljning av prestationerna. Om du inte vill att prestationen ska följas upp, det vill säga att det inte ska synas någon fyrkant, välja visa inte framsteg. Vill du att det ska visas automatiskt baserat på vissa villkor, välj tredje alternativet. Du kan också kombinera olika villkoren. I många aktiviteter och resurser är enda möjliga villkoret att eleven, studeranden, har öppnat och sett på innehållet. I lektion- och uppgiftsaktiviteten kan man kräva att studerande ska få ett vitsord för att få det märkt. I test så kan vi också kräva vitsord och en viss gräns. I forum har vi ytterligare villkor som kan fyllas, till exempel hur många diskussioner och svar som eleven har varit med om.